Så, god morgon. Ja, då är vi framme vid den sista söndagen i oktober. Och vi har haft ett tema den här månaden som har handlat om relationer. Ska jag avsluta det med det som jag kanske tycker är mest intressanta faktiskt. Det här. Hur vi påverkas av familjen på olika sätt. Och det handlar då både i nutid, det vi lever nu, och i det som har varit bakom oss. Ja, synen på familj och äktenskap har ju förändrats delvis. Och förr i tiden så kanske det var mer att man betonade väldigt mycket vilka roller som man och kvinna hade i äktenskapet. Men numera så betonar man mer kvaliteten i relationerna mellan man och kvinna, skulle jag säga. Och så är det ju så att den här snabba förändringen vi ser i samhället, där saker och ting förändras jättefort på många olika sätt. Snabbare än någonsin tidigare, kan vi väl konstatera. Och då skapas det lätt olika förväntningar mellan olika generationer. För familjen innebär ju inte bara den lilla kärnfamiljen. Det innebär ju faktiskt att man påverkas av andra generationer. Och sina föräldrar, sina svärföräldrar, etc. etc. Och ja, till exempel svärmor och svärdotter då, som är olika generationer. De kan ju ha olika syn på saker och ting. Just beroende på att de kommer från olika generationer. Och ja. Så vi ska titta lite grann på den här, det vi skulle kalla för den utvidgade familjen. Kanske på engelska säger man the extended family. Som ju innebär då flera generationer tillsammans då. Och hur det påverkar. Så både vår uppväxt har ju format oss. Och relationen i nutid med våra släktingar påverkar oss också på olika sätt. Så det är det vi ska titta på då. Men låt oss först ta ett steg tillbaka lite grann då och se på den grund vi står på, nämligen våra förfäder. Och det är någonting som vi i vår rörelse pratar mycket om på olika sätt. Och då är det ju så att de flesta människor får ju möjlighet att leva samtidigt med 3 generationer. Ja, i bästa fall så kanske man får leva med 4 generationer samtidigt. Men det är väl, jag vet inte om det är så vanligt egentligen. Men 3 generationer är ganska normalt. Det vill säga jag lever med mina föräldrar och kanske mina far- och morföräldrar. Mina barn lever med mig och kanske mina föräldrar. Ja, på det sättet. Ja. Och det kan ni säkert känna igen själva liksom, i den situationen. Men leva liksom med våra förfäder längre bak, det gör man ofta inte då. Man vet att de finns där, men man har inte själv upplevt dem så att säga fysiskt. Och rimligen har vi då, vi vet ju då att vi är ett resultat av många släktled bakåt i tiden. Men rimligen då ska vi säga att vi har påverkats mest av våra föräldrar, våra far- och morföräldrar och kanske ytterligare några generationer bakåt. Det är de som vi rimligen har påverkats mest av. Okej, och då kan vi ju i Bibeln står det så här: ty jag är Herren din Gud, en svartsjuk Gud som låter straffet för fädernas skuld drabba barnen till 3:e och 4:e led. När man försmår mig men visar godhet mot 1000, när man älskar mig och håller mina bud. Du ska inte missbruka Herren din Guds namn, ty Herren kommer inte att lämna den ostraffad som missbrukar hans namn. Och här pratar vi om till 3:e och 4:e led. Så om vi tänker då 4 generationer bakåt åtminstone. Och ibland pratar man om 7 generationer som påverkar oss direkt på något sätt. Och då har jag gjort så här, att jag har satt ihop en antavla för Marina, vår sondotter.
Ska vi se om det här funkar. Och då ska vi se här. Finns det någonting konkret? Oj då. Jag får lova här någonting. Ja, då ser ni Marina här. Och hon är ju då så att säga här. Det här är 4 generationer bakåt. Va? Så hon är ju den 5:e generationen om man ska säga så då. Men då ser ni, det är hennes föräldrar och hennes farfar och farmor, morfar och mormor och så vidare. Va? Här är hennes farfars far och hennes farfars farfar och så vidare. Och då, liksom, när man tittar på det här, då kan vi ju se att hon har då egentligen 60 individer, kan man säga här. Som bara inom de här 4 generationerna så är det 60 individer, 30 på hennes pappas sida och 30 på hennes mammas sida, som är det säga, hennes närmaste förfäder, om man skulle uttrycka sig så. Va? Alltså i rakt nedstigande led så. Som hon har ärvt ifrån då. Hon är ett resultat av det här. Och naturligtvis ännu längre bak. Men det här är det närmaste som finns. Och då kan man ju också se att vi här, som befinner oss i mitten här, vi är ju på något sätt de som är länken bakåt. Eller hur? Vi har ju träffat kanske, vi har ju träffat de här. Ja. Det har ju inte hon gjort. Men vi har ju träffat, jag har ju träffat min morfar till exempel och min mormor. Så jag kan ju berätta för henne om dem. Det kan ju bli mer konkret på det sättet. Så att på det sättet kan man ju länka ihop och försöka förstå mer om sin bakgrund. Va? Och förstå. Så, och vid en punkt när hon senare i livet förhoppningsvis blir välsignad, då kommer ju hon och hennes make, då blivande make, de kommer att ha en likadan bakgrund, alltså 60 personer som står bakom. Och så är det för oss allihop. Vi kan ju byta ut det här och sätta dit Jan Peter eller Katsuyoki eller Fred. Men alla har ju samma situation. Vi har ju då inom de här 4 generationerna 60 personer då. I rakt nedstigande led. Och sen då när man förenas då i ett äktenskap, då blir det ju så att det blir två helt olika släktlinjer som kommer att mötas. Och i ett nytt äktenskap. Och de tillsammans har då 120 personer, kan man säga, inom 4 generationer i rakt nedstigande led, som de påverkas av. De har 60 på mannens sida och 60 på kvinnans sida. Så att, ja, så är det för alla som ingår någon form av äktenskapliga relationer. Så vi kan ju förstå det, liksom, att det här är ett möte av väldigt många som har en väldigt, så att säga, diversifierad bakgrund då. För de kommer från alla de här människorna. Även i relativ nutid kan man ju faktiskt prata om det. Vi ser vad far säger. Han säger så här: äktenskap är inte något som bara involverar brud och brudgum. Äktenskap skapar en relation mellan 2 familjer, alltså 2 släkter. Och det för med sig försoning mellan klaner och nationer. Var och en accepterar den andres kultur och övervinner bitterhet och hat som byggs upp genom historien. Och det här är ju liksom idealet, att det ska bli så. Även om det inte är så lätt naturligtvis. Och här pratar han då om äktenskap mellan kanske lite mer väldigt olika då, olika raser och så. Barnen i sådana äktenskap representerar harmoni eftersom de ärver 2 blodslinjer från 2 raser. De representerar en ny början för mänskligheten som går bortom raser. När detta fortsätter i några generationer kommer skillnader och fiendskap mellan nationer, raser och religioner att försvinna. Och mänskligheten kommer att bli en familj som lever i en fredlig värld. Och det vi kan tänka egentligen också är ju att, för vi tänker ju bakåt och säger, ja, det är ett antal generationer bakåt. Men vi kan ju också tänka framåt.
Och det innebär ju faktiskt att det jag gör idag påverkar ju i framtiden naturligtvis ett antal generationer. Så att det är ju någonting som man bör fundera över. Så in i den här relationen, äktenskapsrelationen, tar vi med oss hela vår bakgrund och alla de erfarenheter och den speciella kultur som formas inom varje släkt, inom varje familj skulle man säga. Så det är verkligen en utmaning. Far pratar om harmoni här, att få detta att bli harmoniskt. Det är verkligen en stor utmaning. Ska vi se här. Ja, 2 olika släktlinjer möts i ett äktenskap. Och det är ju det viktiga att man förstår det här, att det är på det sättet. Och släktlinjer som har ofta olika kulturer då. Okej. Ja, som jag sa här, från de 4 närmaste generationerna har man och hustru tillsammans 120 individer i rak nedstigande led bakom sig. 60 från varje sida. Och man tar med sig hela den här bakgrunden och den unika kultur som formas i varje familj. Nu ska vi prata lite kort om vår uppväxt. Tidigare andakter har vi pratat en del om det här, så jag kommer inte gå jättemycket in på det här, men åtminstone ta upp någonting av det. Alltså vår barndom, vår uppväxt tar vi verkligen med oss in i äktenskapet. Vi repeterar ju, eller reagerar emot hur våra föräldrar levde. Det är det vanliga. Antingen så bara upprepar man det, eller också så reagerar man emot det. Någon slags rebellisk anda. Man vill göra annorlunda kanske. Det finns både positivt och negativt i det här. Och sen har vi också då, kan man säga, olika upplevelser och vanor. Alltså man och hustru ofta olika, som gör att det kan bli konflikter. Bara för att man kommer från så olika bakgrunder. Om man tittar på det positiva då kan man säga att vi kan alltid hitta någonting positivt från vår barndom. Om vi tänker tillbaka, om vi försöker minnas. Och när vi inser det så kan det också hjälpa oss på många sätt. Vi kanske till exempel förstår bättre våra föräldrar om vi verkligen tänker tillbaka och förstår vad de gjorde. Så det kan ju också att vi kan hela vår relation med föräldrarna om vi kan se det positiva i det här. Och det är klart att föräldrar och de som fanns runt omkring oss, vad de gav till oss och hur de försökte att forma oss. Vi kommer att gå in lite mer på det där senare också. Olikheter då. Ja, alla familjer har ju sitt sätt att göra saker. Och det märker ni säkert om ni går hem till någon annan. Så de gör inte riktigt som jag gör eller som vi gör. Om jag har lite annorlunda sätt att göra saker på. Och det kan ju handla om måltider till exempel. Det kan ju handla om högtider som jul till exempel, som är en viktig högtid här i västerlandet. Och det kan göra semestrar till exempel. Och vi förra gången pratade vi om hur man hälsar på varandra. Och alla har lite sitt sätt att göra saker och ting på. Och ju mer vi då är medvetna om de här skillnaderna och förstår dem, alltså desto större är ju möjligheten att vi kan undvika större konflikter och att vi kan hitta liksom konstruktiva och bra lösningar på det här. Och sen har vi det negativa då. Så om vi har haft en svår relation med någon i vår släkt till exempel. Eller om vi upplevt smärta eller trauman i barndomen då. Och det finns kvar fortfarande. Då kan ju det här skapa spänningar i äktenskapet. Då, och orsaka stress och så. Vi har kanske till exempel aldrig sett hur våra föräldrar har löst konflikter. Vi har inte haft möjlighet att tala om negativa känslor till exempel.
Och då, ja, då kan det vara svårt. Kan också vara till exempel en typisk sak, tror jag, liksom att någon förälder satte jättemycket tid på jobbet och inte hade så mycket tid för familjen. Det tror jag är en väldigt vanlig situation. Och det kanske var tuffare förr i tiden när man jobbade väldigt långa dagar och det var svårt alltså på många sätt. Men om det är på det här sättet, då är det väldigt lätt att jag själv upprepar det här. Det är liksom ett mönster som jag har fått med mig. Och det kan skapa svårigheter då i en relation. Så det vi behöver göra, och det som är det svåra, är ju att bryta de här, så att säga, det gamla mönstret som kanske har varit lite mer destruktivt. Och försöka hitta ett nytt mönster. Där vi har mer tid för varandra till exempel. Mer glädje. Och så, va. Det är som någon sa så här, att man skulle inte jobba så mycket. Man skulle ha mer tid för varandra och mer tid för fritid och så. Och det kanske är framtiden. I bästa fall. Och så när vi talar om vår uppväxt därför, så kommer det ge olika reaktioner då. För en del så innebär det då att man blir mer tacksam för sin uppväxt. Andra så kanske just att man har haft olika förväntningar från barndomen då. Så det skapar konflikt i relationen istället. Och för vissa blir det bara jobbigt liksom, för att man har någon olöst smärta då som finns kvar och som påverkar ens relation negativt. Ja. Men hur skulle man utvecklas i familjen egentligen då? Eftersom familjen är det centrala, det är där, och vi pratar ju mycket om det här the four realms of love brukar far prata om. 4 nivåer av kärlek. Va? Vi pratar om, och förstår ju liksom att det är där, det är egentligen det handlar om egentligen livet. Det är där vi formas och det är där vi lever och det är där vi ska utvecklas. Och hur skulle då en, så att säga, hälsosam utveckling i familjen se ut? Hur borde en människa gå igenom sitt liv i relation framförallt till föräldrarna? För att föräldrarna finns med på något sätt hela tiden. Ja. På något sätt. Naturligtvis mycket mer i början av livet än senare i livet. Men de är med där. Man kan inte bara ta bort dem. Det är som Eva Sternberg brukar säga. Man kan inte skilja sig från sina föräldrar. Så föräldrarna finns här. Så även om föräldrarna skiljer sig. Så för ett barn så finns inte det egentligen. Det går inte. Så föräldrarna följer oss genom livet, men relationen till föräldrarna förändras ju i takt med att vi växer och att vi blir mer oberoende och skapar ett eget liv. Så egentligen ska människan gå då från att vara totalt beroende, som man är när man är liten, till ett hälsosamt oberoende. Och med ett väldigt klart syfte då. Nämligen att vi ska bilda en egen familj till slut. Så det är liksom det här stegen då. Och här ska vi beskriva 4 steg då i den här processen. Så om man tittar då här. Pratar om en hälsosam utveckling i familjen. De tidiga åren då. Ja, då ser vi den här cirkeln då. Det beskriver ju då liksom en slags kärlekscirkel. Där man kan utvecklas på ett bra sätt. Därför är alla i början innanför den här cirkeln. Mamma, pappa och barn. De är innanför cirkeln. Och där är det ju så att föräldrarna tar egentligen alla beslut. De beskyddar, sätter gränser, tar hand om allting både fysiskt och känslomässigt. Alla behov. Och vi skulle kalla det för en ovillkorlig kärlek. Och föräldrarna blir också en slags förebilder här genom sitt äktenskap, genom att vara tillsammans, genom att visa ömhet, intresse, förlåtelse och trohet till varandra. De blir som en modell för våra framtida relationer, skulle man kunna säga på det sättet. Så det är liksom det tidiga, det här, den tidiga åren. Sen kommer vi till tonåren.
Och nu liksom är vi här då. Då är barnen lite längre från föräldrarna. Tidigare kanske de var emellan, nu är de lite på sidan. Men de är fortfarande innanför den här cirkeln. För att även om det är ett gradvis ökat oberoende då. Så finns det fortfarande ett behov av stöd och så vidare. Va? Så det här ökat oberoende, det kan ju ta sig uttryck då i tonåren på olika sätt. Man vill ta egna beslut när det gäller sådana här saker som klädsel till exempel, eller hårstil kanske. Färgar håret eller sådär. Typ kanske tatuering. Oj. Oh. Ja. I alla fall, eller ja. Man har åsikter. Eller val av kompisar och så vidare. Men fortfarande behövs det vissa gränser då. Så föräldrarna sätter ju de här gränserna. Vilken tid ska du vara hemma liksom? Ja, jag måste vara hemma 9:00. Ja, på kvällen. Så är det. Det kompromissar vi inte på. Eller till exempel att man måste gå till skolan varje dag. Ibland vill man inte gå upp, då står föräldrarna där och knuffar på. Så att det är inte så att man tar alla beslut själv, utan på något sätt så finns föräldrarna där. Och då behöver åtminstone ett känslomässigt stöd. Va? Tonårskrisen pratar man om och sådär. Man behöver ett stöd. Va? Men samtidigt då, så här liksom tidigare då, när i barndomen, då är det liksom att man bara tar emot allting. Men här bör man börja ge tillbaka någonting. Va? Behöver komma till en punkt där man också kan till viss mån ta hänsyn till föräldrarnas behov. Va? Också. Det är en utveckling då. Och sen nästa steg, egentligen skulle bara vara ett steg till, men jag tror det är 2 steg idag. Och det här steget då kan man ju säga, nu kan jag för snart vuxna då. Det är liksom det är dags att lämna hemmet. Förr i tiden tror jag det var så att det gjorde man när man gifte sig. Ja, punkt och slut. Liksom. Och för vissa är det så. Men så är det ju kanske inte riktigt idag. Det har förändrats en del. Och om vi säger att det här är en 20-årsåldern kanske. Det är en övergång till vuxenrelationer. Man börjar mer och mer ta egna beslut. Och därför liksom ligger ju cirkeln här. Man kanske har lämnat hemmet. Man lever mer oberoende. Men ibland går man tillbaka till sitt föräldrahem ändå. Bara för att man behöver stöd i olika situationer. Ja, på olika sätt. Kanske gäller bara för att träffas eller be om råd eller låna lite pengar kanske. Ja. Ja, är det någon som känner igen sig? Jo, så där, ja, det här är liksom ytterligare ett steg då på den här skalan där man blir mer och mer oberoende. Och sen då äktenskapet då. Ja, men då är det ju liksom, då ser vi, då är ju definitivt föräldrarna utanför den här cirkeln. I cirkeln ska man ta hand om sina så att säga, behov då, framförallt känslomässiga behov. Och nu är det man och hustru som ska ta hand om det. Det som föräldrarna tidigare gjorde, va? Som trygghet, närhet, uppmuntran. Det som vi tidigare fick av föräldrarna, nu måste vi själva ta hand om det och ge det till varandra. Men det absolut viktigaste här är ju då att oberoendet är fullständigt. Det är totalt. Va? Det är inte så att man är beroende av föräldrarna. Föräldrarna kan ju stödja fortfarande. Men besluten, de måste vi ta här inne. Så här måste man stå på egna ben. I Bibeln säger man så här. Därför ska en man och en kvinna lämna sin far och sin mor och förenas med varandra. Ja. Och det är ju det. Man ska lämna sitt föräldrahem så att säga och
starta någonting nytt tillsammans. Så det måste finnas ett nytt centrum, kan man säga. En ny beslutsfattande struktur. Ett nytt hem. Och den högsta lojaliteten är till varandra. Navelsträngen måste klippas alltså. Definitivt. Och det här, ja, men så här, till det yttre fungerar det väl ungefär så här oftast, skulle jag säga. Men ibland kan man ju fråga sig då till det inre. Ibland kan det vara väldigt bra att verkligen titta på sig själv och se om har vi verkligen lämnat vårt föräldrahem rent känslomässigt. Även om vi varit gifta i många år. För om vi inte har gjort det, då kan det bli en belastning, kan man säga. Och skapa spänningar i relationen då med vår partner. Och att vi sätter upp tydliga gränser till exempel gentemot föräldrar och svärföräldrar. Det innebär ju inte att vi avskiljer oss från dem. Det betyder bara att relationen har förändrats. Och föräldrar och svärföräldrar måste lära sig då på något sätt att relatera till det här paret genom att ge vänskap och stöd. Så man förstår det, va? Så man inte håller på och kliver in här hela tiden. Här inne, här ska man inte vara. Det här är ett klassiskt problem. Va? Och jag kommer ihåg då när Patrick och Fiona, de bodde ju liksom en trappa upp från oss, va? Där. De hade ju en liten lägenhet. Och det där var ju för mig väldigt liksom klart att de måste liksom leva sitt eget liv med vårt stöd. Jag tror att de bodde där 5 år. Jag skulle gissa att under de 5 åren så gick jag upp och knackade på eller ringde 1 eller 2 gånger om året. Däremot fick ju de komma så ofta de ville. Och det gjorde de ju också. Men det var på deras villkor. Och vi fanns ju där för att stötta dem. Men inte lägga oss i deras liv på det sättet. Alltså. Vi kan ge stöd och råd och så vidare. Men någonstans måste man liksom förstå det här. Va? Hur viktigt det här är. Och ja. Så det är ju, nu pratar vi om den utvidgade familjen. Nu är det flera generationer som är involverade i det här. Och det är viktigt att vi är klara över det här. Så att vi förstår att det här skulle vara så här, en hälsosam utveckling av en människas liv. Okej. Ja. Ja. Hur kan vi då bygga den bästa möjliga relationen då till föräldrar och svärföräldrar här, så att säga, om de är i livet fortfarande? Hur kan vi, alltså om man har upplevt svårigheter i det här, alltså då är man ju långt ifrån ensam alltså. För det här är ett väldigt vanligt problem. I Storbritannien gjorde de en undersökning och då kom de fram till att konflikter mellan äkta par då, äktenskap, och deras svärföräldrar, det är den näst vanligaste orsaken till stora diskussioner mellan makar. Den näst vanligaste orsaken. Och det innebär ju då att ja, man har svårt att det kan ju vara från båda håll problemen kommer naturligtvis. Svärföräldrar kan ju i värsta fall kväva ett äktenskap. Till och med. Samtidigt som de också kan vara ett fantastiskt stöd. Så det är ju både och. Va? Och där måste man då hitta en bra balans, skulle jag säga. För det här är ju viktigt. Och när vi ser det här, när vi ser bilden av det här, då förstår vi ju liksom hur den här utvidgade familjen, hur den påverkar oss alla verkligen. Det går liksom inte att bortse från det. Det går liksom inte bara att säga att vi är en kärnfamilj, slut, nu lever vi här. Det är inte så enkelt. Utan vi är hela tiden påverkade på olika sätt. Och då kan vi säga,
Hur kan vi bygga därför sunda relationer med släkten eller med den utvidgade familjen, vad man än vill kalla det. Så att de är för vårt äktenskap, inte emot det. Och då kan vi prata om 3 saker då. Ja, för det första då, när det uppstår konflikter eller svårigheter, då får man ju försöka lösa dem så fort som möjligt. Problem kan ju komma då. Det kan ju uppstått från när vi växte upp. Det kan ju finnas kvar där problem med våra föräldrar till exempel. Eller efter att vi har startat vårt äktenskap. Och det är egentligen, vi pratade om det här tidigare andakt här om att lösa konflikter då. Så det är egentligen samma princip. Man måste ju först identifiera problemet. Försöka ta upp det verkligen och prata om det och se vad det är för någonting. Till exempel att säga förlåt blir ju väldigt nödvändigt. Va? Och ibland är det svårt. Det är en stolthet som lätt kan komma i vägen. Men om vi blir sårade på något sätt måste vi ändå välja att förlåta. Så man kan lösa upp den här ilska eller smärta som har kommit. Och i det här fallet är det så att det är ju inte bara för relationen mellan oss och våra föräldrar eller svärföräldrar. Det påverkar ju också våra barn. Ja? För det är ju deras far- eller morföräldrar. Så det är också jätteviktigt faktiskt. Och det förhållandet är ju väldigt speciellt mellan barnbarn och far- och morföräldrar. Och det måste vi ju verkligen hjälpa till och göra det så bra som det kan bli. Va? Far- och morföräldrar, det är som yttertaket i ett hus. Ja. Föräldrarna är liksom innertaket och far- och morföräldrar är yttertaket som ger den här stabiliteten. Va? Och de borde spela en central roll, va, kan man säga, i livet för barnbarnen då. Och då kan man säga, hur hanterar vi det här? Ja, vi då måste ju också ta hänsyn till deras behov, alltså till våra föräldrars och svärföräldrars behov. Det är åt båda håll så att säga. Alltså att vi kan visa tacksamhet till föräldrarna. Vi ska inte missbruka deras tillgänglighet heller, så att de hela tiden måste vara där och hjälpa till. Och hålla kontakt på ett bra sätt. Att man tar initiativ, man telefonerar, man besöker och så vidare. Eller till och med ge praktisk hjälp om det behövs. Eller det ideala kanske är att bo i närheten av varandra. Kanske inte bo i samma hus nödvändigtvis, utan bo i närheten. Och då har man en viss distans, en viss utrymme, men man kan hjälpa till. Så det är ju egentligen kanske det allra bästa då. Och att bry sig om sina föräldrar, det är ju egentligen, det gäller ju även efter att man är gift sig. Så man kan ju inte bara liksom avskilja sig från dem, utan ja, när de blir äldre så behöver de kanske också mer av vårt stöd. Och till och med kan det bli så att de blir beroende av oss. I sämsta fall. Det är någonting som ingen gillar egentligen, men det kan ju bli så. Och sen är det ju då att man löser konflikterna, man tar hänsyn till de behov som finns och sen, men ändå måste vi ta våra egna beslut. Alltså. Det är ju ändå så. Vi kan ju lyssna på råd från våra föräldrar till exempel, om de kommer och berättar eller säger någonting. Då kan vi lyssna på det. Men när det gäller att ta beslut så måste vi vara överens som ett par. Det är vi som måste ta beslutet. Och man kan ju inte diskutera någonting med föräldrarna och ta viktigt beslut utan att först ha liksom, diskuterat tillsammans med sin partner. Där måste man liksom ha en gemensam grund att stå på. Så att se till att ni är överens om er position och stå tillsammans. För att om man tar beslut tillsammans, det gör också att man får en slags känslomässig närhet. Man känner nära varandra, om man kan göra det hela tiden.
Så det hjälper ju. Så det här är det är ju sånt som man konfronteras med på olika sätt. Definitivt. När man börjar ett äktenskap. Man måste liksom förhålla sig till det här på något sätt. Och ju bättre man kan göra det, desto större möjligheter har man ju då att kunna lyckas med sitt äktenskap och sin relation och föra vidare någonting positivt till nästa generation. Så jag skulle vilja avsluta med att ta någonting vad far har sagt här. Som egentligen på något sätt sammanfattar vårt liv egentligen, vad det handlar om egentligen. För det här, när vi pratar om det här, så är det ju, det handlar ju om att bygga liv av kärlek egentligen. Och det gör vi i familjen i olika stadier. Så här säger jag. Så svaret på frågan om hur vi borde leva våra liv är enkelt. Vi föddes genom kärlek, så vi ska leva genom att färdas på kärlekens väg. Våra liv skapades genom att vi fick ta emot våra föräldrars gränslösa kärlek. Så vi borde leva våra liv genom att ge tillbaka den kärleken. Genom våra liv är detta det enda värde som vi kan välja själva. Framgång eller misslyckande i våra liv beror på hur mycket kärlek som vi kan packa in i det 80-tal år som ges till oss. Och det är egentligen det vi har pratat om här, skulle jag säga. På många sätt. Va? Vi förstår det. Va? Det är inte alltid så lätt att leva upp till det. Men i det här, hur vi ska leva upp till det, så är det hela tiden vår familj som finns där. Den finns där från början med våra föräldrar, våra syskon, våra utvidgade familjen, far- och morföräldrar och så vidare. Så småningom vår man eller hustru och så småningom våra barn och barnbarn. Och hela tiden är det är kärleksrelationer det handlar om. Och det är det far säger här. Så att vi är ju på något sätt medvetna om det här, men det är ju också därför frågan om hur vi praktiskt kan genomföra det här. Och därför tycker jag liksom att det vi har pratat om den här månaden, om relationer, är jätteviktigt. För att det är också lite mer praktiskt, konkret. Principerna är som ett skelett som ger oss en god förståelse av hur viktigt det här är. Och på något sätt vilka steg vi ska ta. Så idag har vi pratat om tidigare generationers påverkan. Påverkan också från direkt vår uppväxt. En hälsosam utveckling i familjen, hur skulle den gå till? Och hur kan vi bygga sunda relationer med vår släkt, de som finns runt omkring. Det är de här sakerna vi har pratat om. Och egentligen ska vi avsluta nu, och sen tänkte jag att vi kunde ha en kort diskussion bara. Som jag tycker är bra, därför att alla kan på något sätt säga någonting och fundera över det här och lyssna kanske på vad någon annan säger också. Så egentligen så kan ni ju prata om vad ni vill i er grupp, men jag hade i alla fall några möjliga saker som man kunde ta då. Och då säger jag så här: identifiera något i din uppväxt som på ett positivt sätt har påverkat dina vuxenrelationer. Ja, någonting som du har upplevt i barndomen som har gjort att du har kanske lättare att relatera till vuxna människor när du har växt upp. Identifiera något som skapade spänning eller ohälsosamt beroende mellan dig och någon av dina föräldrar eller svärföräldrar. Ja, det kan vara lite svårare kanske till och med lite känsligt. Det kanske är sånt man inte vill prata om. Det är ju möjligt. Men det måste ni ju inte. Det är bara ett förslag. Så ska vi göra så att vi tar 10 minuter och skapar små grupper och pratar lite kring det här. Okej? Tack. Jag vill bara rapportera, för jag har ju haft en livesändning. Jag vill bara säga att allting har gått jättebra. Så nu har Mikael och Bodil tittat på allting. Och Bodil tyckte att det var
Det var en hisnande känsla. Så kan ni vända er till, hälsa en gång till, ja just det, så här gör vi. Vi hälsar en gång till. Mikael och Mobil, hej! Tack så mycket. Jag frågar våra farsa, hur har de sett det? Tack så mycket. Okej.